Hej, Niklas heter jag och driver RGA Träning och Hälsocenter i Malmö. Ett privat gym utan trängsel med en familjär känsla där vårt fokus är på dig, dina resultat och din hälsa. Vi jobbar i huvudsak med personlig träning, antingen individuellt eller i smågrupp upp till 4 personer. Men vi har även tjänster som kostrådgivning, idrottsmassage, hälso- och livscoaching för att kunna erbjuda ett helhetskoncept för vad du än är i livet. För att komma igång behöver du bara boka en gratis konsultation med en coach som tar fram ett upplägg som passar dig, dina förutsättningar och mål bäst. Skicka dina kontaktuppgifter till rgamalmo.com/boka så hjälper vi dig hitta en tid som passar och se till att du äntligen kommer igång och håller igång. Ha det bästa där ute!